Ja, tja allihopa. Välkommen till en ny Q&A här på kanalen. Vänta lite, är du helt dum i huvudet eller? Vadå? Alltså du kan inte sitta sådär helt jävla död och köra en Q&A. Du behöver fan koffein, har du fått dina koffeiner då? Nej, men vad fan, Nocos är slut, vad ska jag göra? Fan, du ja, det... aj, okej! Vad fan gör du? Okej. Okej, det kanske tänker bara, men Samuel, hämta en Nocco i ditt kylskåp, du har typ 1000 stycken. Men grejen är såhär, jag har inte 1000. Där låg grejen att jag alltid har en kyl med ganska många Nocos och det såg ut ungefär så här. Men ska vi ta den här? Jag ser någonting i den. Fan, ska jag? Nej, fuck den där. Fan, är det? Tjena kompis, välkommen. Tjena, tack. Mycket snack om kaffe i streamsen och många undrar vad som hur gör ditt kaffe egentligen och nu ska jag visa. Och Waffel, det här är speciellt tillägnat till dig. Nu kör vi. Först fram till en kaffemaskin. Det här är då en Sonostream. En Sonostream. Ingenting man behöver egentligen, men det är det jag rockar. Det är under grejer, det är fina grejer. Du kan köra utan filter eller med filter. Det görs med filter. En kanna som rymmer ungefär 10 liter, vilket är sjukt nice. Oj, det är inte mer. Kallt vatten, 26 ungefär, 6 koppar, så det är nice. Då man pigg typ en vecka, så det är skit nice. Så häller vi vattnet här då. Vi kan spilla ganska mycket nu, så nu tar vi lite piano då. Då har vi lite kaffe här då, som ni ser att det står där liksom. Vi tar ett sånt där filter också, bara öppnar upp den och bara lägger ni där. Nice, alltså det kan vara lite knöggligt, det spelar ingen roll. Då tar vi lite kaffe här då, och då hade vi då 6 stycken... Hällde du ut något eller? Det hällde i vattnet. Åh, just det. Oh my god. Oh, det där hände inte alls. Kan jag hälla i kaffet eller? Ja, men jag fyllde ju inte 6:an här med vatten. Då betyder det att man tar 6 stycken sån här då. Jag tror de flesta vet det här, men det sitter säkert en liten nisse där under bara. Samma, hur många såna skopor ska jag i liksom? Vi vet. Så nu du ska ha 6 stycken. Man kommer sluta med 8 skopor totalt alltså. Ja, man tar ju, hur många tar du nu? 4. Nej, det är 3. 4. Säker? Ja. Man tar ju lite mer än vad man egentligen behöver, så får man så här, då blir det mer koffein liksom. Då blir man piggare. Nice, nice. Och det är så jävla fucking gott alltså, det är helt sjukt. I med där, bam! Och sen den här. Okej, den här kan vara lite läskig idag, man kan göra med bön här. Men, det ska vi inte göra, så vi startar den där. Så trycker vi där, bang, och trycker där. Så borde det gå. Kolla, kommer det kaffe där. Det händer ingenting, Clara. Det händer ingenting. Det händer någonting då. Där ja, fan vad nice, mission complete, fan vad roligt, fan vad kul alltså. Vi bara lämnar den här, så väntar vi så här 5 minuter, klart är klart. Och sen kan vi börja spela en Q&A, så vi syns om en sekund. Nu sitter jag med min kaffekopp, här har vi det. Det här är då jättevarmt kaffe, så vi borde ta lite piano med det här, vi borde ta lite piano. Så här sitter alla i PH, så här med, kolla, så här. Ja, det är så jävla sant. Ja, men han Mikael alltså, han tror han kan spelet alltså. Kolla på en reader i huvudet, eller hur? All right. Ja, nu kör vi Q&A, jag har chef. Välkommen till en ny Q&A, Samuel vet att jag, välkommen, jättekul att ha just dig som kollar på videon här. Det är dags för Q&A igen, och det var jävligt länge sedan, det var någon gång i somras, och då var jag sjuk, gissa vad jag är idag. Jag har ont i mina halsbandar igen, alltså de är lite ont. Alltså han sitter och snapchatar hela tiden. Till det jag kommer inte kunna filma om du ska sitta på det. Du är en fucking pung, hör du vad jag säger? Jag kommer fan bränna tungan och jag hatar att bränna tungan för det är lite ont i flera dagar alltså. Yes, jag upp en bild på Instagram. Det var inte den finaste bilden jag lagt upp direkt. Så skrev jag att jag ska Q&A och jag vill ha frågor. 1194 frågor på 49 minuter. Tack! Vänta, ska ni hålla på och scrolla igenom alla. Så länge kan jag ställa en fråga till er, där kan ni svara på kommentarsfältet. Jag har inte rakat mig på länge nu, vad tycker ni? Alltså legit. Raka dig. Okej, ja. Det ser för jävligt ut. Ja. Nu är det lite vildvuxet känner jag också. Så det blir nog en shave efter det här. Där har vi den! Där har vi. Och självklart är då den första frågan. Har du flickvän? Alltså jag vet inte hur många jag svarar på den. Varje jävla Q&A. Okej, men alltså, jag kan ju liksom ha fått det så här med tiden. Men det har jag faktiskt inte. Nej! Alltså jag är så här liksom, du vet, alla hatar mig. Du vet, ingen bra med. Nej, jag har faktiskt ingen. Jag har ingen. Hur många Noccos per dag? Alltså hur många Noccos jag dricker bra? Grejen är så här, nu har jag ju fan inga Noccos kvar. Jag har inte druckit Nocco på över en vecka nu, alltså det låter helt sjukt. Annars så blir det typ såhär 3 om dagen. Och det är, ja, alltså jag får fan tagga ner lite. Jag tror inte det är så jävla nice alltså. Vilket djur gillar du mest? Nej men djur är såhär, jag vet inte alltså, det är förut när jag var mindre, älskar ju. Alltså det var det enda jag gjorde, minns du det? Djur ja. Ja djur. Jag var helt jävla galen
med djur. Jag bara, djur, jag hade såhär djurböcker, minns du det? Jag köpte såhär plastdjur. Ja, såhär plastleksaker. Jag vet, garn och djur. Fan, jag vet inte, såhär hundar och grejer, det är inte riktigt min grej. Nej, jag vet inte, alltså djur, jag vet fan, alltså, vad är det för jävla fråga egentligen, what the fuck? Är jag stark om jag bänkar 57, oj 57, är jag stark om jag bänkar 57 kg och 12? Det är fan bra, om det är jävligt bra, tror jag. Jag gymmade med Faller för första gången, alltså han gymmade första gången. Och han tog 40 kg, jag tror han hade kunnat tagit 50, kanske. Faller? Ja. Nej. Jo, jag vet inte. Är jag stark eller vad jag tror? Jag är king. Nej, men det händer ju så lite då och då. Speciellt i streamen. Folk så här, tvingar mig. Jag faller för grupptryck så här, bara dabba. Jag bara, nej jag tänker göra det. Vad säger du? Tvingar mig också. Ja, men folk bara dabba. Nej jag tänker göra det. Bara, dabba, vad säger jag? Okej, okej, okej. Har du några husdjur? Nej, jag hade på fiska förut. Men de dog och de måste spola ner i toalett. Nej, jag råkar gå ur alla frågor. Du måste skrulla upp allting igen. Fuck! Ägg eller nocco? Så det kanske blir som en chock för er nu. Och jag vet att ni... Om ni står upp nu så borde ni sätta er ner, för det här kan bli jobbigt för er. Och om ni sitter ner, håll fast er rejält nu. Alltså jag är seriös nu, men... Säkerhetsbältet på allt. På med bältet för fan. Nej, men grejen är så här, jag har typ tröttnat lite på ägg. På ägg? Ja. Ja, alltså jag har inte vågat säga det till någon, alltså, jag har inte vågat säga. Men grejen är så här, förut när jag stekte ägg, jag kunde bara käka dem så här snabbt. Det visste du, har ju sett liksom. Jag bara käkade dem skitsnabbt. Nu när jag steker 4 ägg, alltså jag har rätt svårt för att käka upp dem. Jag vet inte vad, alltså inte för att jag såhär... Det är så här, morgon du satt där och käkade skitlänge. Ja, inte för att det, alltså inte för att jag tycker liksom det är så här bara mycket mat. Utan för att det, jag bara tröttnar på det. Alltså nästan äckligt typ, fattar du? Ja. Men dock, äggrör är mycket lättare att käka, men det blir också jobbigt. Men typ såhär kokta ägg med typ såhär kaviar på en macka, det tycker jag är sjukt nice. Ja, nu kommer jag få 1000 kommentarer bara, kaviar sy. Jag vet att alla hatar kaviar, men jag tycker det är nice. Var du tjock innan du började gymma? Nej, när jag började gymma var jag fan tjock. Jag var, eller så alltså, du var vandrande pinne. Ja, jag var fan det. Jag har gjort en transformation video hur jag var innan jag började gymma och sen hur det blev liksom efter. Dock är den här videon över ett år gammal nu. Jag ska göra en ny. Om du vill kolla på den videon kan jag länka down below här i beskrivningen. Ska ni kolla på den? Men nej, jag var fan, jag var en vandrande pinne. Jag var det. Fun fact, där kommer jag inte många tror på det här, men innan jag var jättesmal, alltså innan jag började gymma var jag skitsmal, men innan det, då var jag faktiskt tjock. Jag var knubbig, vi sa det lite. Ja, det var inte. Jag var knubbig. Inte jättetjock, men jag var lite knubbig alltså. Det var speciellt en sommar där jag åt jättemycket glass. Alltså mamma köpte hem så här jättemycket Ben & Jerry glassar och jättemycket grejer, och jag gick och åt hela tiden, alltså jättemycket. Oh, jag blev tjock. Alltså jag var tjock lite innan det också. Så jag var tjock. Falken eller citrus? Vad fan var det för tråkig fråga? Okej, okej. Ja. Antingen så var det aldrig gymma mer eller aldrig dricka nocco mer. Ja, den där. Alltså jag har fått den här så mycket. Det är såhär, ja, det är såhär, ja, ja, det kanske är. Jag tror inte. Nej, okej, okay, nej men alltså, ja. Om vi ska svara på den är jobbig, men jag tror jag, vadå, aldrig mer dricka nocco är gymma. Ja. Vad fan, då tar jag bort nocco. Ja. Vad fan, det är dricka liksom, vad fan. Du har kört den här Amino Pro. Ja, det är inte men jag hoppar över gym, men drick nocco så blir jag fortfarande stor. Det är bara bra Amino Pro eller Celsius. Kallar du dig själv för gamer? Alltså grejen är så här, ja, jag gamar ju liksom. Alltså, dock jag har typ ingen tid och så här gamar när jag inte streamar eller spelar in. Jag går i skolan, jag streamar nästan varje dag, jag tränar nästan varje dag. Man vill ha lite fritid också, bara chilla och så vidare. Och det blir ganska liten tid till att bara sätta sig vid datorn och bara kunna gibba. Jag var en fan årets gamer på guldtuben. Sampe V2. Så jag antar att jag är gamer, eller? Eller? Jo, jag tycker det. Ja. Hur lång är du och din brorsa? Jag är 1,83. Jag mätte min skolsyster faktiskt förra veckan. Jag bara, jag vill mäta mig och jag vill väga mig. Du då? Jag är 1,87 eller 1,88. Någonstans där emellan. Jävlar. Ja, jag är fan lång alltså. Oh, den här är bra. Om du fick skapa din egen nockosmak, hur skulle du promota den och vad skulle den smaka? Det här, jag har tänkt på det här. Om någon från Nocco kollar på den här videon, det skulle vara jävligt kul att göra en nockosmak med. Jag vet att... V2-edition. Ja, men jag vet att det kanske liksom inte går så här. Men jag såg att några från Face-grabbarna fick göra en... Rain gjorde en Tropical Rain till G-Fuel för typ så här ett år sedan kanske. Och det blev världens succé typ. Så jag bara, alltså jag älskar ju Nocco liksom. Det är så här, jag tycker det är nice som fan liksom. Och att göra sin egna liksom Nocco liksom, ja men så här någon V2-edition. Jag har ingen aning. Sen hitta på någon nice smak liksom till den. Det vore jävligt, jävligt kul. Men vad det skulle bli för smak, det vet jag inte. Och om jag skulle veta, då skulle jag inte säga det. Som, eller det kanske, ja, jag har ingen aning, vad fan. Om jag fick möjlighet till att göra det, då skulle jag göra det alla dagar i veckan. För det vore en jävligt rolig grej. Och ja, det vore fett nice.
Kör en full day of eating vlogg, bicka till dig. Tack som fan bror, bicka till dig också, bicka till dig. Yes, jag vill köra en sån här video. Min grej är så här, alltså folk tror jag äter som en gud och så här, men jag äter liksom inte speciellt, alltså vissa äter inte jag speciellt så här ovanligt, eller? I somras gjorde du fan det alltså. Jävlar. Vadå, vad gjorde du då? Du käkar fan hela tiden alltså. I somras? Ja. Driver du? Vad fan, är du skön, eller? Ja, hamburgare typ. Ja, 24-7 alltså. Ja, okej, okay. Ja, men alltså, ja, men det är, alltså, folk tror jag käkar typ 10 gånger om dagen. Det gör jag inte, alltså jag äter den maten det blir. Blir det skolmat och käkar skolmat och liksom den maten blir hemma, det är den jag äter. Inte riktigt, jag bara, vi ska äta det här, här. Jag ska ha sådär mycket matlådor, ding, ding, ding. Nej, det är inte så alls, jag äter bara den mat jag får. Och sen försöker jag äta stora mängder, så det är liksom it, det är getting, förstår jag vad jag menar. Men en full eviting, det kan vi säkert göra. Men förvänta dig inte såhär bara, what the fuck, för du kommer säkert bli bara, åh. Han käkar bara vanligt som mig typ. Ja, det är... Hur många saker har tagit sönder? Hur många saker har tagit sönder? En grej flög då ut genom fönstret för ett tag sedan. Kan visa hur det såg ut. 3, 1, 2, 3. Jag släppte den. Jag släppte den. Nu kommer min morsa. Ja, nu kommer min morsa. Min morsa kommer. Ja, det var nice, men jag har tagit sönder lite för många grejer och jag ska nog sluta upp med det. Jävla bråkstake! Gillar du YouTube och Twitch? Alltså jag håller ju på med... Jag hatar det liksom. Jag hatar fan YouTube och Twitch, jag vet inte vad fan jag håller på med egentligen. Alltså, ska jag stänga ner min kanal på Twitch ja, också? Ja, imorgon. Nu? Direkt. Efter den här videon? Lite. Efter den här videon. Ja, vi kör. Jag vet inte vad det är för fråga där. Jag gör YouTube och Twitch varje dag, vad... Vad fan, varför frågar du så där för? Gillar du fotboll? Det var nog den mest basic frågan jag någonsin fått i mitt liv. Tack, det behövs också. Fotboll är kul sen när man lirar med boys och sådär. Men jag, alltså jag gick på fotboll förut så vidare. Jag tycker inte det är så här wow. Det var kul då när man lite mindre. Latchar lite boll liksom på planen. Nej, men jag vet inte, det är, alltså, det är kul ibland. Man tröttnar efter typ en timme och sen bara, nu är det hemma lag. Vart är krukan, frågar någon. Men vi har ju en Zubaya här. Okej, men kan sluta det? Sluta, det får ramla. Men säger Zubaya, vad säger ni? Nu kan jag fan dricka mitt kaffe. Sveten. Kaffe är något man dricker med kärlek. Det är ingenting man sveper till. Vad tycker du om CrossFit? Jag går på det. Nej, men det där med CrossFit. Alltså folk tror att jag hatar alla som kör CrossFit och går på CrossFit. Det är inte så. Alltså det är nice. Alltså det är coolt liksom. Nej, men CrossFit är fett nice. Du vet, alltså okej, det är fan inte. Jag tycker inte det. All respekt, vi stöttar dig. Ja, all respekt. Jag stöttar dig till 110, min broder. Kärlek. Du suger på CS. Ja, men tack Filip. Du är ju också helt värdelös. Och då svarar någon cool grabb som inte Albin. Han back mig alla veckan. Albin, jag back dig om du behöver hjälp. Vad cool du är, skriver han till Filip. Aj. Filip, han fick bara. När ska jag köpa en doftgran? Just det, det är grabb som har donerat på mina streams. Han heter Simon. Han varje gång han donerat bara, köp en doftgran för de här pengarna till din brorsa. Till bilen. Nej. Jo. Ja, men vi får dra in till, han bara biltema sa han också. Säljer ni sånt där? Ja, men vi har OK bättre. Ja, men då drar vi till OK och köper en doftgran. Vilken dag slutar Falken med sellout? Alltså, du vet det där tecknet. Nej, du vet det där tecknet som betyder oändligt. Tänk dig det, där har du svaret. Alltså han kommer aldrig sluta liksom. Brukar du kolla på klockan ibland för att se vad klockan är? Det här är så här frågor som är så tråkiga så att de blir nästan roliga. Fast de är så tråkiga så att de blir roliga. Och sen blir de så roliga så att de blir så tråkiga så att jag säger inte ett shit. Jag bara sitter där och bara läser upp skit. Är jag ortens väktare? Ja/nej, katten. Det är klart som fan där. Alltså what the fuck? Ja, herregud. Loll alltså. Är du ett retard eller bara dum? Jag är både och skulle jag säga. Eller vad skulle du säga till dig? Du är jävligt dum i huvudet alltså. Men är du retard då? Ja, ibland. Okej. Aj, vad fan? Vad tycker du om Aldemans 5K special? Ja, den var... Alltså, den var legendar. Nej, den var legge. Den var nice som fan, alltså. Den var riktigt jävla nice. Han som öppnade Nocco och skriker av sig. Den var sjuk, den 5K-specialen. Shoutout till den. Donken eller grillat från veven? Alltså, jag skulle hellre grilla nice på veven alla dagar. What the fuck, alltså. Supreme eller Off-White? Alltså, Off-White, jag tycker det är fett nice. Jag har ingen Off-White, men jag tycker... Vad fan är det? Någonting? Åh nej, vad fan gör du nu med mig? Sitter du med de här? Fan vad lökiga de här är. Fan alltså, jag tycker båda är typ fett nice. Men alltså Supreme har så konstiga grejer också. De har nice grejer som fan. Jag är typ mer för Off-White alltså. Ja, men Supreme har mycket konstiga grejer också. De är så jävla fula. Off-White så är typ den mesta nice. Alltså jag ser inte att allt är nice, men... Alltså jag tycker mycket är nice där. Så det kan, alltså jag vet inte, Off-White är också jävla dyrt. Alltså det är helt sjukt. Jag bara, men jag ska köpa en hoodie. Vilket dyra? Ja, men alltså det beror på, alltså retail så är ju, vet du det, Supreme billigare. Jag gick in såhär, bara jag ska köpa en Off-White hoodie. Går in såhär på webbsiten såhär, bara den här hoodie är nice. Så bara
lägg den i korgen så här. Så bara 5000 kronor för en hoodie. Jag bara, va? Jo. Off-white. Off-white hoodie, 5 lax. Alltså, jackorna kostar ju minst 10 alltså. Hur många Noxer du i ditt liv? Den här satt jag tänkte bara om dem. Alltså, jag tror det är över 1000 alltså. Okej, nej det är... Nej, det är inte. Nej, okej. Okay. Det är alltså, jag vet inte, alltså, det är flera hundra Noccos jag druckit. Alltså lätt. Lätt flera hundra. Men, och det får mig att bli lite rädd. För jag undrar vad allt tog i vägen. Fan, jag har jävla skiten på mig fortfarande. Är Pong good times? Pong är fett mycket good times. Det är nice. Pong är nice. Jag var där idag alltså. Fortsätt på storyn. Jag vaknar och tittar ut genom fönstret. Där står... punkt, punkt, punkt. Och... där står Linus Kalle med... hemflak Nocco. Alltid. Vad är ditt bästa tips när det gäller att bygga muskler och kost? Alltså hur mycket av de olika näringsämnena ska man öka när man gör en bulk? Mycket frågor om det där. Väldigt mycket frågor har jag fått om vad man ska käka och så vidare. Vad håller du på med? Har du kul till det? Nej, alltså kan du gå ut... när du tränar och du vill bygga muskler, då gäller det att käka rätt. Käka mycket mat. Ät mycket mat. Alltså vill du bli stor och bygga muskler, ät. Alltså jag vet folk som gymmar och äter lite som fan. Det är onödigt att du går till gymmet då, för du bygger ingenting typ. Alltså nästan ingenting ändå. Om du gymmar, käka som fan alltså, för då blir du större, snabbare och du blir stor liksom. Vad fan, vem vill inte bli stor? Alltså hälften av liksom, alltså gymmet liksom, och bygga upp en nice figur, det handlar om vad du trycker i, vad du käkar, hur mycket du käkar och så vidare. Också självklart att träna rätt och hur ofta du tränar och så vidare. Men mat är jävligt viktigt. Det är liksom minst halva grejen alltså. Så käka mat, alltså googla, sök på YouTube bara, vad ska jag käka, bla bla bla. Alltså det hittar 1000 grejer. Alltså jag käkar det jag får liksom. Det är så här kyckling, potatis, ris, pasta, pong, nuggets, burgare, allt möjligt. Jag bara trycker i mig allt. Och du vet så här, på något sätt så har jag alltid någonting man trycker i, så har jag alltid någon liten protein eller lite kalorier, och det behövs liksom, du vet. Så jag käkar allt möjligt och det är det jag gör. Sen om det är det rätta eller bästa, det vet jag inte. Men ja. Kan vi få veta hur dina föräldrar ser ut, vill veta hur du blev så snygg. Och jävlar, den var fan schysst ändå alltså. Vad tyckte du om Rich Piana? Ja, men jag vet inte, jag kollade mycket på hans videos och han dog ju för typ där en månad sen tror jag. Det var fett tråkigt egentligen, för jag har kollat på hans videos i typ såhär 2 år. Ja, alltså... många som inte vet om det är kanske tycker bara, vad fan Samuel kollar du på han för? Nej, men jag vet inte, alltså han var jävligt ärlig med allt han sa. Inom bodybuilding då, han är en bodybuilder, han var en bodybuilder innan då. Han var jävligt ärlig. Det var han som liksom hjälpte mig liksom med, alltså speciellt det där med att man ska käka bra, man ska, alltså mycket annat om käk och så vidare. Mycket så här gymövningar och så vidare. Jag kollade väldigt mycket på hans videos. Han gjorde så här i typ en hel månad, eller var det 2-3 månader, så gjorde han videos varje dag. Jag satt och kollade på varenda video hela tiden. Det minns jag hela. Alltid med Jakob så att vi kollar på Rich Piana. Så jag har följt han fett länge. 2 år, ja, fett länge. Men 2 år, det är väl... det är rätt länge då. Och sen dog han. Och det var tråkigt. Men det förvånar mig inte, för han har tryckt en del steroider. Och det är dumt. Gör inte det. Nej, men nu har jag fan svar på väldigt fett många frågor. Jag hoppas att ni diggar den här videon. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Följ mig på Instagram, SampeV2. Lägg till mig på Snapchat också. Samuel STRO. Jag lägger upp snaps ibland, och de kan vara nice, ibland är de inte nice. Alltså helt ärligt, jag vet inte om jag tror fan jag är fett tråkig på Snapchat. Jag lägger inte så jättemycket nice. Men lägg till med det då, det står vi heter på skärmen. Och följ mig på Instagram, samtidigt vet jag. Jag är ganska nära 60k, okej, jag har fan 1000 followers från mig. In och följ mig, hjälp mig till 60k, det är nice där. Då står det så här 60k där, och då du vet, då kan jag säga till folk, men jag har 60k på Instagram. Nu säger jag bara 59k, jag vill kunna säga att jag har 60k. Förstår jag menar? Nej, jag får tacka för mig, och glöm inte att lämna like på videon. Så hörs vi i nästa video, peace motherfucking out.